Ja, då hoppas jag att alla har hunnit komma in här och har hörlurarna på och är med. Hej och varmt välkomna till dagens webbinar. Mitt namn är Rickard. Jag är säljare och kundansvarig här hos oss på Mariplan. Susanne är vår Archicad-specialist och kommer att hålla i själva presentationen. Innan jag lämnar över ordet till Susanne vill jag berätta lite kort om oss. Vi på Mariplan har många års erfarenhet av att sälja, utveckla och utbilda inom våra BIM-verktyg. Verktyg som låter dig visualisera, granska, analysera och optimera dina projekt. Utöver våra webbinarier och onlinekurser har vi kurser i Malmö, Stockholm och Göteborg. Och våra duktiga konsulter kommer gärna ut och hjälper till med diverse frågeställningar. Vår dröm är att byggindustrin blir mer effektiv och att vi kan återanvända information i alla skeden. Vi vill hjälpa till med att minimera dubbelarbete och närma oss automatisering. Om vi kan öka din produktivitet så kan du spendera mer tid till annat. Med våra produkter kan du enkelt skapa BIM-modeller, kvalitetssäkra dem och sätta tid och kostnad. Med andra ord, ett smidigt arbetsflöde från skiss till förvaltning. Vi är ensamma med att erbjuda Archicad, Solibri och Wiko på den svenska marknaden. Och om du efter denna webbinar vill veta mer om priser och leverans så är du mer än välkommen att kontakta en av våra säljare. Du hittar oss på noriplan.se/kontakt. Och nu ger jag ordet till Susanne och jag hoppas att ni har en fin dag. Hej allesammans, hjärtligt välkomna till vårt webbinar idag som ska handla om BIMx. För som eventuellt är intresserade och hade förväntningar om att se lite grann om arbetsförfarandet i Archicad så får ni istället gå in på vår hemsida under produkter och Archicad så ligger där lite filmer från tidigare webbinar som man kan titta på också. Och då tänkte jag att jag skulle gå vidare. Vad är BIMx? Ja, det är ju faktiskt en prisbelönt programvara eller en app om man nu vill uttrycka det så, som använder speciell teknik som kallas Hypermodel. Det är en unik teknik som integrerar navigeringen i 2D-miljö och 3D-miljö för byggprojekt helt enkelt. BIMx hjälper till att överbrygga klyftan mellan arkitektkontoren och byggarbetsplatsen. Det vill säga, jag kan projektera och modellera på min dator på arkitektkontoret. Jag kan dela min modell och på mobila enheter ute på byggarbetsplatsen så kan de alltså titta på både ritningar, modellen, sektioner, fasader och så vidare. Så det är en sömlös integration. Den kan innehålla presentationen då, BIMx-modellen som man laddar upp på sina mobila appar. Kan då innehålla modellvyer som har skapats i Archicad. Och som sedan laddas upp till en molnbaserad server eller till BIMx Model Transfer-galleriet. Och det kommer jag att visa er om en stund när jag gör det live. Man kan definiera vyer på den mobila enheten med hjälp av små kommandon som också gör att man kan faktiskt använda BIMx-modellen som en presentation i bakgrunden när man har möten eller om man är på mässor eller konferenser. Där finns lite olika versioner av BIMx. Dels så finns det en desktop view som automatiskt installeras när man installerar Archicad. Jag kan ex alltså exportera en BIMx-modell direkt från Archicad och sedan kan jag titta på det på min dator. Det följer inte med några ritningar i den utan det är enbart modellen. Sedan kan man då ladda ner appen på både iOS och Android och man kan använda det på läsplattor, man kan använda det på intelligenta eller smarta telefoner kanske jag ska säga. Det finns en gratisversion och det finns en köpeversion. Gratisversionen har väldigt mycket funktioner och vi kommer att titta på dem om en liten stund. Sedan har man då köpeversionen där man har lite ytterligare funktioner. Till exempel att man har presentationsläget då, att man kan skapa de här extra favoriterna som de kallar det i appen som man kan ha rullandes i bakgrunden på en stor skärm. Man kan också faktiskt använda sig av ett mätverktyg för att mäta lite olika
längder och höjder och så vidare in i modellen. Och såklart så kan man skriva, man kan göra en print från köpappen. Och sedan om man då använder Teamwork i Archicad och man dessutom har BIM Cloud, så kan man via denna funktionen, vi ska säga det var lite olika inställningar där, men man kan då också använda messaging-funktionen. Och vad utöver det, så man kan ju då synkronisera BIMX:en. Det kan man göra antingen genom att använda sig av Graphisofts BIMX Model Transfer Gallery som är gratis. Man kan skapa en inloggning. Man kan också använda sig av iCloud eller Dropbox. Och som jag också sa då, om man använder sig av, om man kör Teamwork, så kan man dessutom ladda upp, inte själva BIMX-filen, för den får man använda antingen på iCloud eller Dropbox eller om man har en server. Men messaging-funktionen går då via den här BIM Cloud. Och det ser ni här på den lilla bilden framför er. Och man kan få ut exakta uppgifter från 3D-modellen eller från 2D-planen i BIMX. Där finns också en extra funktion. Vilket är om man har införskaffat den här lilla kartongen eller lådan, så kan man då lägga in sin smarta telefon och får då en Google Card VR-teknik. Och den här kartongen har vi ju på respektive kontor, Stockholm, Göteborg och Malmö, och då kan man bara antingen slå en pling till oss eller så kan man mejla oss och så skickar vi den här kartongen så att ni kan testa. Okej, låt oss börja in i Archicad. Jag har min modell här. Dagens modell är då en av de modeller vi använder för våra utbildningar, där vi har ett flertal våningar. Vi har sparat lite olika vyer också. Vi har filtrerat vyerna både i planvy, sektion, fasad och i 3D-modellvyn. Till exempel så har vi sparat en vy som är konstruktion, en som är brand och sedan har vi då den som visar den arkitektoniska modellen. Och alla de här olika filterna är ju såklart uppstyrda av Graphic Override till största del och sedan lite grann med Model View Options också för planer och sådär. Utöver det så har vi, utöver våra sparade vyer ska jag kanske säga, så i Archicad-modellen så har vi såklart också lagt upp ritningar. Och alla de här ritningarna som man ser här, de kommer att vara tillgängliga i BIMX-appen också, eller via webbrowsern. Och sedan har jag efter det gått in i publishing-läget och skapat ett BIMX publisher-set. Och i inställningarna där, så istället för att spara filer så väljer man då att man printar, sparar filer eller plottar, så har jag istället valt Upload BIMX Hypermodel. Och i detta fallet så har jag då skapat ett konto, en inloggning, och då ska jag gå tillbaka. Och så ska vi titta här under Graphisoft, när man går till bimx.graphisoft.com, så kan man då längst upp till höger, nu har jag redan loggat in, men där står att man kan skapa ett konto, det är gratis och vem som helst som använder sig av Archicad kan använda det här. Man gör helt enkelt en inloggning. Och vill man inte göra en inloggning till att börja med, så kan man ändå gå in på den här sidan och sedan kan man använda sig av de här publika BIMX-filerna, så att om man laddar ner appen till sin läsplatta eller till sin telefon så kan man börja testa redan nu, därför att de här är tillgängliga för alla helt enkelt. Och då kan man testa och använda appen. Men när jag har skapat mitt konto så kan jag då gå in under inställningarna för det, under profilen. Och så kan jag skapa olika undermappar. Jag kan också välja och styra det. Vi ska se om jag går in i Home-mappen här, så har jag redan laddat upp den här kvarterhuset BIMX. Och det har jag gjort via Archicad Publisher. Och där kan jag då antingen ge den en publik eller privat inställning. Och privat inställning innebär att det är bara jag som ser det, och det, alltså ligger den inte publikt för den stora allmänheten här. Utan den är privat
Och när den väl är uppladdad så får jag ett mail. Därför att när man skapar det här kontot så får man lägga in en mailadress. Och då får jag ett mail där jag får länken till den där BIMEXen som jag har laddat upp på BIMEX Model Transfer. Och denna länken kan jag sedan skicka till beställaren. Och om beställaren laddar ner appen så kan personen i fråga eller företaget i fråga också hämta min BIMEX-modell fast jag har gjort den privat. Jag går tillbaka in i Archicad. Och då ser man här att vi har ett konto som heter Grafos av Sverige. Och i den så har vi då skapat en mapp som heter Home. Och det är där jag har laddat upp den och det var den vi såg. Och så kan man också ställa in direkt här om den ska vara publik eller privat. Man kan till och med ha den password protected. Och så ger man filen ett namn. Och därefter kan man också om man vill spara en lokal kopia på sin dator. Vilket innebär att jag kan använda BIMEX Viewer på min dator. Men där kommer jag inte att se mina ritningar. Man kan även lägga in ytterligare information. Man kan till exempel välja lite olika schedules. Och när jag klickar på informationen här så kan jag då bocka i eller bocka ur de schedules som jag vill ska följa med. När man har gjort alla sina inställningar vill man då ha någon kreditering för sitt företag så kan man klicka i den här knappen och då kan man lägga in en webbsida. Man kan lägga in en logga som också såklart följer med då när man exporterar den här BIMEX-filen. När jag har gjort allt det här så säger jag okej och därefter så går jag tillbaka och ser till så att jag har min publiceringsgrupp BIMEX och sedan säger jag publicera. Och jag tänkte inte att jag skulle slösa tiden med det för det tar ett par minuter speciellt på sluttampen där när den samlar all informationen. Utan vad jag gör det är att jag går rakt in till webbrowsern och så börjar vi där. Och då är jag på BIMEX Model Transfer-sidan. Jag går till min home-map som jag hade valt. Och så hade jag kvarterhuset BIMEX här som jag hade döpt den till. Jag klickar på den helt enkelt. Så man behöver inte använda appen utan man kan även göra det i browserläge. Där är lite fler funktioner i appen. Jag ska visa det på min läsplatta senare. Här har vi informationen. Här ser man också lite länkar till att ladda ner de där apparna. Om man hellre vill använda dem på sina mobila enheter. För att givetvis fungerar webbrowserläget även på en läsplatta. Jag kan också ladda ner modellen för att använda den i viewerläget. Och såklart kan jag plocka bort den om jag vill. Jag klickar på startknappen här. Och vad som händer det är att webbrowsern laddar upp alltihopa. Och jag har, dels så har jag hela mitt projekt här med både vyerna och de olika ritningarna. Men jag har också under den här fliken hjälp så kan man få lite indikationer på hur man navigerar runt i modellen om man är i 3D-modellbyn. Där finns walk mode, där finns gamer mode. Och för de som spelar mycket på datorerna, vilket inte jag gör, ska jag kanske erkänna. Så förstår de precis vad skillnaden är. Walk mode innebär att man då kan använda sig av sin markör, musen och klicka höger och vänsterklicka. I gamer mode så använder man istället tangenter på tangentbordet för att förflytta sig. Men låt mig gå tillbaka till det här läget. Och sedan så väljer jag att ha full skärm på det. Och då ser det istället ut så här. Och så klickar jag på mappen. Och då ser jag att upplägget är i princip likadant som inne i Archicad. Jag går tillbaka till Archicad och så går vi tillbaka till, ska vi se. Här har vi våra vyer till exempel om jag stoppar ihop dem. Och här har jag då min BIMEX Publishing. Där har vi planen, arkitekt, 3D-modellen, tre olika. Och sedan har jag en mapp för renoveringssyfte. Och sedan har jag mina produktionsritningar. Och när jag går tillbaka in till webbrowsern så har vi samma upplägg här. Jag kan börja med att klicka på den här. Antingen kan man dubbelklicka. Eller så kan man klicka en gång och sedan klicka på vyn där nere. Och då kommer jag rakt in i 3D-modellen. Och i webbrowserläget så är det väldigt snarlikt integritet eller
interface skulle jag säga, som det är på läsplattan eller i telefonen. Men det, där är lite fler funktioner på läsplattan och i telefonen då. Men jag kan alltså klicka på de här olika punkterna eller cirklarna och den tar mig då till andra länkade element såsom planvyn. Jag kan välja öppna eller jag kan välja att visa den i 3D-vyn. Om vi går till den här nedersta till exempel och så säger jag show in 3D. Så kommer den att plocka fram ritningen tillsammans med, så man ser var den snittade. Jag kan klicka på ritningen och sedan kan jag faktiskt flytta den uppåt och neråt i vyn. Det är inte lika effektivt här i webbrowserläget som det är på våra mobila enheter. Men det kan jag göra. Och nu ska vi se, jag skulle inte trycka escape där. Och jag kan såklart gå in på ritningarna och säga open. Och så tar de mig rakt in till ritningarna istället. Så jag kan navigera mellan modellen, ritningarna och olika snitt i 3D-vyn. Antingen genom att klicka på de här interaktiva punkterna i 3D-modellläget. Eller genom att klicka högst upp till vänster. Där jag har min hierarki av de sparade vyerna. Och de sparade ritningarna som har följt med BIMX-exporten. Och går in till planer här, gatuplan till exempel, dubbelklicka på den. Så ser jag här att jag har också interaktiva klickpunkter för sektionerna i detta läget. Jag kan klicka på den och så kan jag säga open. Då tar de mig rakt in till 3D-modellen, eller förlåt, till ritningen. Och går jag längst ner till höger så kan jag då välja att gå till 3D-vyn. Så man har knappar på lite olika ställen här. Här har jag då en kombination av snittet i min 3D-modell och ritningen framför. Jag kan klicka på den yttersta ramen. Klicka och hålla musknappen nere för att flytta mig fram och tillbaka så här. Jag kan också klicka på ritningen. Hålla musknappen nere och flytta ritningen fram och tillbaka. Och nere till höger så kan jag också gå tillbaka till planvyn. Eller till ritningen i detta fallet. Och där hade jag den. Och sedan har vi då lite olika. Vi ska se om jag går tillbaka in till 3D-vyn. Och om jag har zoomat in eller ut eller flyttat mig runt lite grann. Så kan jag då under sista fliken under views så kan jag säga fit in window. Eller så kan jag säga home view. Så tar den mig tillbaka till original perspektivet eller axonometrivyn, vilket man nu har sparat det som. Och här kan jag då komma in till de olika planvyerna igen. Så det finns flera olika sätt att navigera in i webbrowsern. Antingen längst upp till vänster, där jag har allting listat på exakt samma sätt som i Archicad. Eller längst nere till höger där jag har lite hjälpknappar. Och när jag vill gå tillbaka och inte ha fullskärmsläge så går jag högst upp till höger och klickar på den igen. Och då kommer jag tillbaka in hit till standardutseendet i webbrowsern. Om jag istället skulle vilja se det på läsplattan så ni ser hur det ser ut där. Och då ska jag också visa hur man kan spara en sån här loop-funktion. Det är väldigt enkla kommandon. Och kommandona är jämförelsevis snarlika inne på de mobila enheterna. Det krävs lite övning bara. Så ska vi se om den gör som jag vill här nu. Om jag använder QuickTime Player och så ska jag istället flytta min läsplatta. Då ska vi se. Så, om jag är inne i BIMX Pro, den ser ut så här då. Det är denna här nere. Så det är appen som jag har laddat in på min iPad. Och i den här så har jag ett flertal olika projekt som jag har laddat in. Vill jag ladda in ett nytt projekt så klickar jag längst upp till vänster på plustecknet. Och väljer jag den översta överföring BIMX-modell. Så tar de mig in till Graphisofts BIMX Transfer-sida. Väljer jag istället bläddra så kan jag då komma åt till exempel iCloud. Eller om jag hade haft någon annan drive
som jag hade velat hämta. Så jag kan alltså bläddra på min enhet eller på molnfunktion här. Längst upp till höger är det tre punkter. Och när jag klickar på den så kan man då återkoppla om man anser att någonting inte fungerar som man hade velat. Så kan man faktiskt skicka ett mejl direkt till utvecklaren, Graphisoft. Och de där tre punkterna kommer jag använda lite senare igen. Men låt oss gå in i samma projekt här. Jag bara klickar på det. Och så öppnar den upp sig. Och då har jag, till vänster har jag samma struktur som jag hade i webbrowserläget. Den första knappen till vänster, uppe till vänster tar mig tillbaka ut till alla mina olika projekt. Den högra av de två uppe i vänster läge fäller ut alla undermappar. Så trädstrukturen blir helt utfälld så man kan komma åt dem. Och uppe till höger har jag två knappar. Dels så kan ni exportera den. Eller som ni ser så skulle jag kunna komma åt och skriva ut någonting då också om jag hade haft en bra vy framför mig där. Jag har de tre punkterna även där. Där den kommer till återkoppling och klassa. Men om vi går in och tittar istället i själva modellen. Och så ska vi titta på lite olika funktioner där inne också. Man kan göra precis som i webbrowsern. Man kan antingen dubbelklicka på namnet i trädstrukturen. Eller klicka en gång. Och därefter så kan man klicka till höger. Och be den att öppna det. Och då har jag vyn framför mig. Och navigeringen här är ju, nu sitter jag på ett iOS operativsystem så att det är två fingrar för att zooma in och ut om man nyper eller flyttar isär fingrarna. Och jag kan också gå ner längst nere till vänster så har jag 3D-modellen där. Om jag går tillbaka. Det räcker att jag klickar längst uppe till vänster så kan jag navigera tillbaka. Säg att jag vill gå in till arkitekt 3D-modellen. Antingen dubbelklickar jag på namnet längst uppe till vänster där. Eller så kan jag då gå till höger och säga tryck för att visa i 3D. Och då öppnar sig modellen. Och då har jag samma funktioner här inne. Det ser inte riktigt likadant ut med navigeringarna. Men längst nere till vänster har jag då... ritningsläget eller 3D-läget som jag kan klicka på de olika alternativen. Och tar jag då ritningsläget så tar den mig till planvy. Där jag kommer in och där jag sedan kan faktiskt klicka där nere på det tredimensionella huset igen. Och så tar den mig tillbaka till 3D-modellvyn där den har ritningen som en integration då för snittet. Och här är samma sak som i webbrowsern att om jag klickar på den där yttersta ramen så aktiveras den och sedan så kan jag då flytta den upp och neråt i vy. Så här. Jag bara håller mitt finger på ytterkanten på ramen och drar upp och ner. Jag har också fått en liten aktiv blå cirkel till höger där i vyn. Uppe till höger. Om jag klickar på den så kan man då spegla eller flippa den. Och man kan stänga av själva ramen eller välja att inte beskära objektet. Jag bara klickar utanför. För att inte aktivera någon av de kommandona. Och klickar jag istället på min ritning så markeras den. Och sen kan jag hålla mitt finger på den. Och så kan jag dra upp och ner så här. Jag har också längst nere till höger en gå-funktion. Vi ska se om jag säger göm där. Och så säger jag göm på den också. Beskär ej. Ja, säger jag. Och så med två fingrar som tangerar skärmen så kan jag då flytta den. Med en finger kan jag rotera vyn. Två fingrar innebär att jag kan flytta runt det lite grann. Så här. Jag har också de där aktiva punkterna i 3D-modellvyn i min app på läsplattan som jag hade i webbrowsern. Som jag klickar på en av de här aktiva cirklarna. Så kan jag antingen öppna takplanen eller visa den i 3D-vyn. Jag kan också gå längst ner till höger där den lilla guben är. Och vad som händer när jag klickar på guben är att jag får två cirklar. Om jag sätter mitt finger på den lite mörkare grå centrumcirkeln så kan jag alltså navigera runt så här.
och gå framåt istället för att använda som i browsern så kan man använda game mode med där man använder tangenterna. Så kan jag alltså gå omkring så här och såklart gå in i byggnaden också. Jag ska bara få rätt inzoomningsgrad här. Så där någonting. Vi ser. Jag går in här. Oj, där då. Man måste, den är inställd på att man ska gå in via en dörr. Det är det som är problemet. Jag ska se om jag kan hitta en annan vy sen så jag bättre kommer in. Jag går tillbaka till planvyn och så tar vi om det igen. Jag får kanske öva på den där delen. Jag får börja spela lite mer. Om jag tar den som heter 3D-konstruktion. Så är det exakt samma modell där jag använt Graphic Override-filterna. Ska vi se om jag tar här då. Så börjar vi från början och går framåt. Och ju längre upp man drar den här punkten. Desto snabbare rör man sig också då såklart. Och man kan snurra runt. Längst uppe till höger ska vi också gå igenom en del. Så jag ska ta tillbaka den till någon av mina vyer här. Den lilla boken. Om jag använder mig av boken så kan jag här spara favoriter. Och det var det jag pratade om i början. När man använder Pro-funktionen så kan man då till exempel om jag har en vy framför mig här nu, om jag går in här och så säger jag då att jag skulle vilja ha penthouset. Klicka på den, ha mitt penthouse framför mig. Så kan jag gå upp under boken, klicka på boken och klicka på plusknappen och lägga till en vy. Och jag kan låta den heta test så vi ser vilken det är, spara. Och då lägger den sig här. Bland mina andra vyer. Och det är med denna favoritfunktionen som jag sen kan få mitt projekt att strömma i bakgrunden på en lite större skärm om jag står och håller något föredrag eller om jag är på ett möte med beställarna till exempel. Jag sparar ett gäng favoritinställningar och sedan så sätter jag igång det och då börjar den att arbeta och visa de här olika vyerna. Ska vi se, sätter den igång. Där den hoppar mellan mina olika vyer. Det kan vara allt från sektioner, planer till det tar mig in till 3D-modellvyn. Och så ligger den och loopar så här i bakgrunden. Så det är ett väldigt effektivt system att använda när man håller på med presentationer av något slag. I projektsammanhang. Och när man ska stänga av så bara klickar jag på skärmen och sedan på lilla krysset längst uppe till höger. Sen har vi också längst upp till höger så har vi ju dels att jag kan även i det här läget så kan jag exportera den på ett eller annat sätt, skicka den till olika personer. Och jag kan också använda mig av mätfunktionen. Ska se om jag klickar bort den igen och så vill vi ha, ska vi se, om jag plockar bort den där. Göm. Och så zoomar jag in. Och om jag till exempel skulle vilja mäta en av fönsterna så har jag slagit på min mätfunktion. Och så klickar jag på den vita cirkeln med de där fyra pilarna. Och om ni tittar lite ovanför så har jag fått en orange punkt. Och så klickar jag släpper. Och så flyttar jag min markör. Och klickar och släpper. Där missade jag lite grann. Och sedan så går jag ner. Och så kan jag klicka och släppa igen. Så där kan man få både aria. Nu fick jag en triangulär aria där. Och sedan får man också de olika längderna och graderna. Och den funktionen finns ju då i betalversionen. Och de tre små prickarna. Där har man återkopplingarna. Och där har man också lite inställningar. Om man vill visa en karta i bakgrunden, om man har en karta kanske som ligger i Archicad-modellen. Och markörer och hyperlänkar. Har man lagt in zoner i Archicad så kan man ju såklart lägga
taggar eller egenskaper på zonerna också i AutoCAD, och då kan man slå på så att man ser dem här inne. Och sedan finns det någon stereo 3D-funktion om man använder någon typ av VR-glasögon. Skuggfunktionerna kan man också kontrollera. Antingen så kan man välja det som är sparat i modellen, eller så kan man då byta till lite olika presentationsvyer för just för 3D-modellen. Så det är lite olika alternativ. Och givetvis så kan jag ju då ställa in en av de här alternativen för skugga och spara en ny vy där den faktiskt då, om jag går in här under och så säger jag spara den här vyn, och så kan den då få heta test 2. Sådär. Och sedan så kan jag gå tillbaka under inställningarna här. Och så kan jag ta tillbaka den till sparat i modellen. Och sedan så ser ni också att man kan välja dels perspektiv eller parallell projicering. Och sedan kan man också justera vyvinkeln på kameran. Så där finns lite olika funktioner att aktivera. Så det är ett väldigt intuitivt och enkelt verktyg. Man behöver öva lite grann på att gå omkring i den och att kanske navigera mellan de olika från plan till sektion och så vidare. Men det, man tar hjälp av alla de här små cirklarna som man får till hjälp då. Jag tänkte att vi skulle avsluta just BIMX demonstrationen här. Och se om vi har några frågor. Och då är det så att ni är alla på mute. Och när jag nu slår på alternativet för att ni ska kunna vara verbala, så måste ni själv också i den där lilla GoToWebinar-kontrollpanelen faktiskt slå på er egen mikrofon för att ni ska kunna höras. Om ni vill ställa frågor. Såklart kan man också ställa frågor i kontrollpanelen. Där finns ju lite underflikar. Vi ska se questions. Finns det en flik som jag tittar på nu. Och där har vi inga frågor. Sen finns det också en chattflik. Som ni kan ställa frågor i om ni vill. Men jag har gjort unmute på er alla. Så om ni har någon fråga så får ni väldigt gärna i den där GoToWebinar-kontrollpanelen klicka på mikrofonen framför ert namn och så att ni kan bli verbala så jag hör vad er fråga är. Har vi några frågor? Hejsan! Hej! Hej, jag undrar, skulle man kunna skapa en sån där, den där lilla filmen för presentation såg väldigt intressant ut. Ja. Finns den med i gratisversionen eller är den bara för betalversionen? Den är i betalversionen. Ja. Yeah. Just den här. Och jag visar den nu också på min stora skärm och det har jag då dessutom gjort med hjälp av QuickTime programvara, så man behöver inte köpa en programvara för den för liksom att kunna visa det. Men det är i köpeversionen som favoriterna ligger. Ja, okej. Okay. Det kallas favoriter i BIMX-appen. Mm. Och hur fungerar det om man köper en licens? Vad får man då i antal? Alltså, köper man en per kontor då eller är det en användare? Man köper, det finns olika varianter. Vi ska se om jag plockar bort den här nu, om vi gör så här, om vi plockar bort den. Vi ska se vad Grafsoft säger, för man, antingen kan man köpa det per projekt eller så köper man det ju för, vad ska man säga, en användare. Men om den användaren, om det är flera personer som använder samma läsplatta så kan ju hur många som helst använda den liksom. Eller om man har samma användarnamn inne på BIMX Model Transfer-sidan. Okay. Så räcker det med en användare. Men man kan också köpa per projekt. Vi ska se om vi tittar på. Vi ska se om jag kan komma åt det. BIMX.
om de har en bättre dialog här. Technical questions. Och det var väl den jag visade. Det finns för mobil och så finns det Pro som är en paid version. Nej, det är antingen så köper man per projekt. Eller så köper man en licens och då är det ju typ som Archicad till en användare. Men om det liksom, om man då har ett gemensamt login så kan såklart flera personer logga in och använda det. Och har man då en läsplatta så kan flera personer använda det då. Just det. Så kan man lösa det. Om man inte använder sig av plattor, jag fortsätter här på lite frågor så ska jag vara klar strax. Om man inte använder sig av plattor, men man kan fortfarande förstås då skicka den där modellen och vyn via webbläsare till en person och skicka länken. Ja. Absolut, för att när man laddar upp den då, som jag hade skapat ett konto här på BIMX Model. Just det. Vad som händer då det är att man, när den väl är uppladdad så får man ju länk. Om jag går in på mitt projekt här, klickar på det. Så får jag ju även länken här nere. Antingen kan jag ladda ner den eller så kan jag välja här och skicka den via mail och då får man en länk. Och den länken, så mailet som man får hem första gången i sin inkorg när den väl är uppladdad till BIMX Model Transfer Site, den ser ut så här och den länken kan du då skicka vidare till din klient. Just det. Som kan ladda ner gratisversionen och gå in och titta runt i modellen och titta på ritningarna och sådär. Så det kan man göra. Jättebra. Tack så mycket. Har vi någon mer fråga verbalt? Vi ska se, vi hade lite frågeställningar också. Jag hade en fråga om det går bra. Ja, absolut. Om man har ritat sin konstruktionsmodell med hjälp av Archiframe, blir modellen tung då? Den kan bli lite tyngre, ja. Det får du nästan göra ett test, men om man tänker sig att Archicads fil blir lite tyngre så blir den här modellen lite tyngre också. Men det, där finns ju stora, om vi går tillbaka in hit här och jag går tillbaka till den här sidan så ser du att där är ju en del ganska stora projekt. Så att det handlar egentligen bara om, det tar kanske lite längre tid att ladda upp den. Speciellt om den sista grejen när den samlar all informationen så kan det ta längre tid. Men jag är till 99% säker på att det kommer fungera oavsett. För att finessen med BIMX är ju att även om det är tunga filer i Archicad, om det är extremt detaljerat, så minimerar den funktionen så mycket som möjligt. Och även i vyn så den använder ju grafikkortet väldigt mycket på de olika enheterna för att liksom, vad ska man säga, dra ner på användandet av minnet. Så det finns där ju en specifik teknik för det för att den ska kunna göra det här så det inte blir så tungt. Så den försöker ju hela tiden optimera för att det ska vara så liksom smooth som möjligt att navigera runt och titta på det här. Så jag är till 99% säker på att det kommer inte vara något problem i alla fall. Okej, okay, tack. Har vi några fler frågor verbalt? Annars så tänkte jag att jag drar igenom dem som ligger i själva kontrollpanelen. Visa layouter i BIMX Viewern. Man kan ju visa layouterna när man är inne i BIMX Model Transfer på BIMX Model Transfer-sidan.
Och då kan man ju såklart komma åt, så även om man har skickat länken till kunden så kan de ju även göra det i webbrowsern. Och här kan vi se, när jag har gått in i projektet och klickat på plus eller sätta igång, så har jag ju då mina ritningar, produktionsritningar, de har jag här. Som jag går till, ska vi se om vi tar den där sammansatt, planer och gatuplan. Så även i webbrowser-läget kan man komma åt ritningarna. Det är inga problem, man kan till och med bläddra mellan dem. Där är en knapp längst till vänster och höger så man kan liksom flytta sig mellan ritningarna. Så det är också integrerat precis som i appen på de mobila enheterna att man kan navigera mellan ritningarna eller från ritning till ett faktiskt snitt genom att klicka på de här öppna. Säger jag open så kommer jag rakt in i sektionsritningen. Och klickar jag istället, förlåt, var inte så jag skulle göra. Klickar jag här nere på det lilla 3D-huset så tar den mig till 3D-modellvyn istället. Med den ritningen jag hade framför mig senast aktiv. Och då kan jag såklart flytta på grejerna här. Så att ritningarna syns både i webbrowsern och på, i apparna som man har på de mobila enheterna. Den enda gången ritningarna inte syns, det är om jag exporterade när jag var i Archicad. Och gjorde en export. Om vi går in och tittar på inställningarna för BIMEXen här. Min publiceringssätt BIMEX. Så valde jag att spara en lokal kopia på min dator och dubbelklickar jag på den kopian så kommer jag in i BIMEXens 3D-modellläge på datorn och då ser jag inga ritningar utan då kan jag bara gå omkring i modellen. Sedan har vi då också, vi ska se om jag tittar i browserläget här, om jag säger att jag vill ha, vi ska se om vi tar 3D-modellen. Man kan ju också få information från modellen som jag gör hit här nu, dubbelklickar på den. Se, fullskaligt läge där. Och om jag, kan jag högerklicka på den, off. Och ta bort den också. Hide. Så om jag klickar på ett fönster. Vi ser om vi har någon information här. Det kanske vi inte har här. Jag kanske får öppna den i för det är ju så här att i Archicad kan man ju lägga på en massa egenskaper. Information. Så om jag går tillbaka till Archicad och går tillbaka till planvyn och modellläget. Så jag väljer ett fönster här och går in i inställningarna. Så under Classification and Properties. Så kan man såklart lägga på en hiskelig massa information. Och den informationen kan man ju då om man vill bifoga BIMEX-filen. Den följer inte alltid med utan man måste i publiceringen då för BIMEXen. Om vi går tillbaka till inställningarna där. Så måste man också välja den som säger att man ska ha med klassificeringarna och egenskaperna. För annars så poppar inte det upp som text. I BIMEX-modellen. Så att om man vill ha med den där textinformationen också, alla egenskaperna, så måste man se till så att man även sparar det med Classification and Properties. Jag ska se om det är någon annan fil som har den informationen. För den här har inte sparats med det. Som jag säger, Escape, nu ska vi se, Escape där. Exit. Och som jag går tillbaka till Home. Ska vi se om vi har någon annan här som man kanske hade hittat informationen om. Vi kan ta den där. Det norska är en ny brygge. Det är ett väldigt stort projekt. Men vi ska se om vi kan hitta informationen om den. För de olika byggelementen. Den tar lite längre tid att ladda för det är flera byggnader. Flera lägenhetskomplex. Och om jag går in i modellen.
Den tar lite tid för 3D-modellen där. Jag ska se om jag samtidigt kan öppna ett annat projekt på min padda och sedan om jag öppnar den. Vi ser om jag går in här. Jag gör så här. Vi ser om den har information. Så vi kan se det. Där kommer upp en blå liten punkt. Så man kan se informationen då. Ska vi se. Om jag går fram här nu. Zoomar in lite grann här. Och så ska vi se, där får jag, så fort jag klickar på en väggbit till exempel, så får jag, det så blir den lite blåmarkerad först och sedan får jag en punkt. Om jag klickar på punkten så får jag en infoflik. Och här var inte så mycket information, men jag har tjocklek och area. Vi ska se om vi har något på någon av fönsterna. Info. Och klicka på infon, så är det ett fasadsystem då. Så att hade jag lagt på ytterligare information på de olika elementen då, så hade det listats hela vägen där. Och hade jag dessutom haft en zon, vi ska se om man kan slå på zonerna här. Jag tror att det finns zoner här. Vi ser. Eller. Det kan vara så att det inte är zoner här. Ska vi se när jag går in. Då ser ni längst upp till vänster, room 014 och 012. Så där har man också information om zonerna. Så man kan stänga av och sätta på lite funktioner här då. Och klicka på room 13, eller förlåt, room 12, så säger den höjden. Och room 14, så säger den höjden. Så man har information lite överallt, och om jag klickar på taket här, under taket, så får jag upp den blå cirkeln. Och när jag klickar på cirkeln så kan jag då få upp en palett med info, gå till och markera. Och då ser jag också att det är ett bjälklag. Hade jag haft klassificeringar eller egenskaper, rena textparametrar länkat till den, så hade det poppat upp i den här rutan. Vi ska gå tillbaka till där blev det lite seg. Ni ser, det är väldigt många. Jag tror att jag har den på min iPad också. Vi ska se om det går bättre där. Jag går tillbaka igen. Längst upp till vänster klickar jag hela tiden nu. Och sedan har vi en ny brygga här också. Och så går vi in i konceptuella modellen. Ja, ah, just det. Då fick jag den där. Den vill jag inte ha. Se om jag går tillbaka igen. Arkitektmodellen vill jag ha. Sådär. Sen är det också så att webbrowserfunktionen, för jag säger att jag hade fått en fråga om man har något knep för om man använder sig av gamer mode så att det fastnar. Jag har inte riktigt det, för att webbrowserfunktionen för BIMX introducerades i version 22. Det kom i slutet på version 21 av Archicad. Och det ser lite annorlunda ut då, och just hastigheten och det här med att grafiken integreras i webbrowserfunktionen har Graphisoft haft lite problem med, därför det beror inte bara på deras programvara, utan det handlar ju även om datorerna och grafikkort, om man ska hitta det mest optimala liksom sättet att hantera rörelsen och de här lite större modellerna. Men här ser ni då, det här är en brygge och det är flera olika byggnader. Så när jag nu börjar gå runt i den här så har jag ju, jag har inte det där med game mode eller bara vanligt 3D-läge i själva BIMX:en på de mobila enheterna, utan game mode, det var ju det jag kom åt när jag var inne i webbrowserläget. Men här har vi, ska vi se om vi hittar lite mer information från, här då. Ja, här hade vi vägg, area, volym, längd. Och där får man faktiskt även lite volymer och sådär. Vi ska se om vi har ett fönster. Vad den säger. Om jag går dit
och klickar på fönstret och vill ha information om den. Nu ser vi zoomar ut lite grann. Jag klickar på fönstret och där verkar de inte ha information på dem där. Märkligt. Info. Där har de inte lagt upp någon information på dem. Oj. Här händer det grejer. Vi ska se, vad hade jag fler för frågor? SMC-modeller, Solibri-modeller. BIMX-modellen, SMC-modeller kan ju bli tunga och det är ju för att den ska man kunna arbeta vidare på eventuellt i andra programvaror. BIMX-modellerna blir inte lika tunga utan huvudfunktionen för BIMX-modellerna är att man försöker få ner storleken så mycket som möjligt men att det ändå är ett skarpt och bra gränssnitt och att man kan plocka informationen på ett eller annat sätt. Hur nu Graphisoft har gjort det här, det har jag faktiskt ingen aning om. Det är väl en yrkeshemlighet hos dem, tänker jag. Men filerna blir mindre än vad de blir i SMC-läge. Nu ska vi se. På kontoret vi har en huvudfil där det finns en modell och en layoutbok där det är publicerat som PMK. Om man då kan länka 3D-modellen till layouterna. Nej, inte på det sättet. Det får ni nästan testa. Men jag är ganska säker på att om man har modellen i en Archicad-fil och ritningarna i en annan så får man helt enkelt publicera två BIMX-publiceringar istället. En för varje fil. Och sedan så får man skicka länken till beställaren på båda de filerna. Och BIMX Viewer Desktop, den installeras automatiskt när man installerar Archicad. Så det räcker att man exporterar filen. Och där man då valde att exportera den, det var ju i sitt publiceringssätt, inställningarna för det. Och så valde jag att klicka i Save Local Copy, det är den här funktionen. Som gör att man får en lokal kopia som man då kan bara dubbelklicka på och så öppnas BIMX-viewern upp på datorn och så kan man flytta sig runt i den. Vad har vi fler för frågor? Om det i framtiden kommer att vara möjligt att se ritningarna i viewern, nej, inte på datorn för att man har ju Archicad-filen. Så att det kommer de inte att lägga krut på. Utan antingen så väljer man att gå runt i modellen. Man kan ju ha datorn med sig liksom till kunden och gå runt i modellen. Men vill man visa ritningarna så får man öppna det i webbrowserläget i så fall. Om man nu inte vill öppna Archicad-projektfilen. Archicad-versioner som är kompatibla med BIMX. Appen, ja, BIMX-appen har funnits väldigt länge men, och den har ju såklart vidareutvecklats. Om man öppnar en gammal fil, säg en Archicad 15 eller 16, så hade jag kanske valt att öppna den i en nyare version av Archicad. För när man har gjort det och exporterar så kommer det fungera med de senaste inställningarna för BIMX:en och de senaste funktionerna. Så hade jag valt att göra. Filen, nästa gång om jag har gjort förändringar här i min modell och jag inte döper om den och lägger den på exakt samma ställe så att när jag har gjort förändringar och vill uppdatera då får jag göra en ny publisher helt enkelt och vad som händer det är att i BIMX Model Transfer-läget så när man går in i inställningarna då
eller när man går in under filen, så ligger den senaste versionen av den här. Man kan då se på datumen när den är senast uppdaterad. På läsplattan så kommer den istället att säga, vi ser om jag öppnar upp min läsplatta igen. Så kommer den istället att säga, vi ska se om jag går till första läget här. Där det står information så kommer det istället att stå att det finns en uppdatering. Och så kan man ladda ner den där. Om den heter exakt samma sak så är det ganska lätt att uppdatera dem. Och är det då beställaren som har den här läsplattan och har laddat ner filen, så kommer de att få information här längst till höger efter namnet på just det projektet. Har vi fler frågor? Jag ska se så jag inte har missat den här. Jag bläddrar upp i paletten. Nej. Men då vill jag tacka för mig och jag vill tacka för att ni var med här på BIMX-demon. Och har ni ytterligare frågor så kan ni såklart antingen bara ringa eller höra av er till oss via mail och så kontaktar vi er. Och så löser vi vad det nu än är ni behöver ha löst. Ha en fantastisk dag och så hörs vi av. Tack ska ni ha.